Nu har vi en fråga som heter så här: vattenrum och vattenmöten, Stockholms och Blasieholmens bärande kvalitet, av en mycket känd professor som heter Johan Mortelius. Han är professor i arkitekturhistoria vid Kungliga Tekniska högskolan, och han är tidigare chef för Svenska forskningsinstitutet i Istanbul. Blasieholmen är en del av ett större perspektiv, alltså en del av Stockholm där sammanhangen både i tid och rum mellan det stora stockholmska landskapet är viktigt att ha i minnet när man diskuterar de här frågorna. Vi har redan sett Vädersolstavlan som en påminnelse om hur Stockholms själva betingelser, identitet och historiska betingelser, så mycket handlar om möten med vatten, möten mellan vatten och bebyggelse, och de klassiska avbildningarna, Vädersolstavlan förstås, eller 1600-talets Erik Dahlbergs Svecia Antiqua. Det favoriserar påminnelserna om hur vattenlandskapet är liksom själva själen i det stockholmska, och som har bevarats och odlats och diskuterats genom många generationer fram till nu. Och där också Blasieholmen är en del i ett perspektiv som handlar om centrum och den täta bebyggelsen, men också graderingen ut mot skärgårdslandskapet. Här ser vi Blasieholmen som en del i det här perspektivet från 1696, alltså året före slottsbranden, som var ett viktigt moment i den här stockholmska bebyggelsehistorien. Alltså Gamla stan och slottet och utbredningen av det stockholmska bebyggelselandskapet som från medeltiden och framåt utvecklar sig. Det tog en viktig vändning när det Tessinska projektet fick anledning att expandera mot sin omgivning. Stockholm är ju besläktad med andra viktiga städer. Inspirationen till utvecklingen kom från Rom och från Paris och från andra håll, och Venedig inte minst, som finns refererat åtminstone sedan 1650-talet som en viktig syskonstad till Stockholm. Men jag kan inte låta bli i det här sammanhanget ändå också påminna om betydelsen för Konstantinopel, där det finns tecken, jag tänker inte gå in på dem nu, på att Tessin intresserade sig för den stadens speciella betingelser och topografi, inte alls olikt det stockholmska vattenmötet. Och då byggherren Karl XII satt som en gäst hos det osmanska sultanriket och skickade en expedition till Konstantinopel för att teckna av bilderna där. Cornelius Loos var den militärarkitekt som höll i pennan för dem framförallt. Slottet, som med sin storskaliga arkitektur strider inte det mot den här mötesgraderingen som man vill ha mot vattnet, men just det var ju en huvudpoäng i slottets arkitektur när det fick sin utsträckning, hur det med Logården och Lejonbacken och på andra sätt möter vattnet och understryker Stockholm som vattenrumstad. Det var själva kärnan, om man så vill, i den tessinska ambitionen med slottet. Hur det vänder sig mot sin omgivning, inklusive Blasieholmen, med sin arkitektoniska landskapsuppbyggnad. Den berömda och problematiska Lindhagenplanen från 1866 hade ju inte det perspektivet som vi kan se och påminna oss om på torget, utan där skulle den stora avenyn breddas och leda fram mot slottet. Och det finns också andra problem med den här planen, och ja, Nybrovikens infyllnad var ju långt föreslagen som att Blasieholmen nästan skulle försvinna som identitet. Men samtidigt är det viktigt att, med ett element i den här planen, nämligen hur grönskan och vattenmötet ändå är en huvudaspekt. Och de olika platserna, inklusive Kungsträdgården, där palatset Makalös hade brunnit ett par årtionden tidigare och då inte ersattes med en ny avgränsande byggnad utan fick öppna sig mot vattnet. Och inte minst också Blasieholmen, omgivningen kring det precis då samtidigt färdiga Nationalmuseum, fick sin grönskande parkomgivning. Men intresset för vattnet och det arkitektoniska vattenmötet höll sig kvar i de stora byggnadsprojekten
Nordiska museet, Isak Gustav Claessons projekt och byggnad, som han själv i en tidig version av byggnaden som då hade tänkt sig den större versionen, den som blev utförd, låter presentera i ett sammanhang med stadslandskapet, med båtar, hamnen, alltså arkitekturen som en del av landskapet, omgivningen, sammanhanget, inte bara det representativa utan också det vardagliga arbetssammanhanget. Ragnar Östbergs projekt för det som skulle bli stadshuset, som i början av 1900-talet handlade om ett rådhusprojekt som sen förvandlades till sitt innehåll och delvis utformning till stadshuset. Men där han också låter det visa upp sig i en omgivning av inte bara vatten och kajer utan också båtar och arbetstillfällen som utspelar sig i det här. Så att vardagslivet och det monumentala och helheten av vattenlandskap blir en kärna i att förstå bebyggelsen. Och Ragnar Östberg var inte minst en arkitekt som i hela sin verksamhet när det handlar om Stockholm var varmt engagerad i den här sortens frågor. Det som var problematiskt i den här generationen, tyckte flera arkitekter, var den här byggnaden, riksdagshuset, som var färdigt i 1900-talets början efter en lång process där Helgo Zettervall hade varit huvudpersonen men Aron Johansson svarade för det slutliga resultatet. Man ansåg inte att det svarade mot att förhålla sig på ett intressant sätt mot omgivningen, mot slottet och den övriga stadsomgivningen, och att det inte gav rättvisa åt Helgeandsholmens potential. Det där kan man diskutera om det i det perspektiv vi talar om idag, om verkligen riksdagshuset är något större problem. Men det engagerade arkitekter och inte minst Ragnar Östberg, han utförde i början av 20-talet förslaget att sänka Helgeandsholmen för att öka vattenkontakten och förstärka Stockholms identitet som en stad av vatten, kajer, broar, med Norrbro upphöjd då över den sänkta Helgeandsholmsplanen, och slottsomgivningen som kärnan i stadsutvecklingen. I en tävling samtidigt så deltog Gunnar Asplund som också vill liksom, ja, tona ner riksdagshusets status i förhållande till vattenlandskapet och slottet och axeln mot Gustav Adolfs torg, där han, både Östbergs och Asplunds förslag återger representanter från lejonbacken, alltså lejonfigurerna som inramar stråket och påminner om det som ett utvidgning av slottets arkitektur. Vilket i det förslag som genomfördes är egentligen det som blev kvar av de här båda förslagen. Gunnar Asplund var alltså en riktig arkitekt i sammanhanget, och han yttrade sig om Stockholms bebyggelse också i allmänhet och där det handlar om skalan mellan det privata och det offentliga. När det gäller Blasieholmen så framförde han en synpunkt om det Burmanska huset som vi ser på bilden ner till dess överdrivna takprofil som liksom förtar balansen mellan Nationalmuseum och kvartersbebyggelsen. Och jag tycker det är intressant att det är ett av få exempel jag känner till där man faktiskt har sänkt höjden på ett hus. För på 30-talet så försvann den här profilen, och det vi ser idag är ju en mer inpassad version. Inte ofta som man har åstadkommit detta i den stockholmska bebyggelseutvecklingen. Inte bara bygga på våning för våning på höjden utan faktiskt reducera för att återställa en rimlig balans mellan det privata och det offentliga. Var det här bara någonting som handlade om den klassiska perioden fram till 1920-talet, eller hur var det med den mer modernistiska arkitekturen kring 1930? Ja, om man tar Stockholmsutställningen som exempel, där Asplund ju också var huvudarkitekten, så är det ingen tvekan om att ett huvudperspektiv i det sammanhanget var just att förstärka och betona Stockholm som en stad med där relationen till vattnet är en huvudaspekt. Stråket, paviljongerna som vänder sig mot vattnet och i vignettbilden på det här sättet understryker den stockholmska identiteten. Man kunde visa fler exempel på den fortsatta utvecklingen, men jag ska nöja mig med att påminna om ett som jag tycker är eminent exempel på ett nyanserat och klokt sätt att förhålla sig till stadsomgivningen i Blasieholmens närhet, nämligen Rafael Moneos 90-talsprojekt och som blev avslutat 98, alltså för precis 20 år sedan,
till det moderna museet. Han valde placeringen i motsats till flertalet av de andra tävlingsförslagen uppe på höjden, och han valde ett arkitektur som är väl anpassad till grannskapet och alltså bevara platser, sammanhang, och han var också själv djupt engagerad och intresserad i just den stockholmska identiteten i grannskapet med just de här egenskaperna. Så att här finns ett antal goda föregångare att påminna om i den fortsatta utvecklingen och striden för Blasieholmen, som ja, vi hoppas kommer att leda framåt på bästa sätt. Tack för ordet.